Det är blivit dags att krossa lite myter och svara på frågor med trafikpolisen. Ett så kallat Q&A. Nästa fråga är det här. Vad händer om jag vägrar låta en polisman provköra min bil på grund av att jag inte är säker på att han eller hon har tillräckligt erfarenhet av en sån bil? Då snackar vi mycket effekt, inga som helst hjälpmedel. De kan gärna åka med, men då ska jag göra alla tester de tycker behövs. Vi har rätt att göra de kontroller vi behöver för att göra eh, klart om fordonet eh, uppfyller alltså regler och att den är säker och så vidare. Eh, det finns till och med böter på att man försvårar eller hindrar en sån här kontroll. Så man måste låta polisen köra om det är så att man har tagit beslut om provkörning eller på något sätt en undersökning. Och Det finns i fordonslagen eh, och där står det så här. Eh, varje polisman som har anledning att anta att ett fordon som används i trafik inte är i föreskrivet skick får utföra den kontroll av fordonets beskaffenhet och utrustning som uppenbart behövs för trafiksäkerhetssynpunkt. Och då i paragrafen längre ner så står det, den som uppsåten hindrar eller försvårar en inspektion eller en kontroll enligt det jag just har pratat om, döms till böter. Det kan även vara att vi ska kolla lastsäkring. Vi har ju rätt att gå in i dolda utrymmen och så vidare, till exempel en släp med kåpa eller en lastbil för att se att det är lastat på föreskrivet sätt. Att man har förankrat på rätt sätt och då får vi gå in även i tillstängda grejer, även som är plomberade. Vi har möjlighet att göra en ny plomb och skriva ett intyg på att vi öppnar. Så många säger att vi inte får, men det får vi. Har Du någonting att tillägga extra där också? Ja, det finns ju olika kontroller vi kan göra av fordons beskaffenhet och utrustning ute på vägen. Jag till exempel som har utbildning för flygande inspektion får göra mer långtgående kontroller än en polisman utan. Men faktum är att båda poliserna oavsett om man har den här utbildningen eller en vanlig får göra de kontroller som behövs för att kolla ifall ett fordon är trafiksäkert eller på något sätt brister i övrigt när det gäller utrustning. Och det får man inte på något sätt försvåra eller förhindra. Det finns böter på det och det är fordonslagen som hanterar det. Om man inte gör sig skyldig till någonting som går in i brottsbalken, att man knuffar någon eller ställer sig i vägen eller så, då finns det andra brott. Men just att bara försvåra eller förhindra, kasta bort ett par nycklar eller ställa sig, ja men på något sätt bryta av en nyckel jag har jag hört någon har gjort det i tändningslåset för att inte kunna provköra en A-traktor så är det ju på något sätt försvårande. Nästa fråga är någonting som man stöter på varenda dag egentligen, speciellt nu när det är vintertid. Hur är det med bakljus när det är kolsvart ute och gatubelysningen gör så att bilen släcker bakljusen per automatik? Lagarna där, det pratar vi trafikförordningen också, handlar om belysning. Många av de här reglerna vi har pratat om idag är straffbara även om de sker av misstag. Man har ju pratat om i straffrätten om Uppsortligen att man gör saker med vilje, man är medveten. Men sen har vi oaktsamhet som mycket av trafikbrotten också kan rapporteras för. Det är att man av misstag gör någonting som inte är lagligt. Att se till att ha belysningen tänd på ett fordon, det är ju ett brott som även är straffbart om det sker av oaktsamhet, av misstag. Så där, vi, vi upplever stor problematik där kring automatiken på olika bilar, när bakljusen tänds och så vidare. Så ja, ja, vi har pratat om det mycket på sociala medier, även ute i media i övrigt, att ta reda på hur din bil som du kör antingen i jobbet eller som du äger, hur det fungerar i olika ljusförhållanden. För så fort det är gryning, skymning och mörker eller dåligt väglag, eh, väder då, snörök, dis när det regnar och så vidare, så ska bakljuset vara tänt och även för den delen framljuset. ibland så kommer folk utan belysning också fram till. Så man måste förvissa sig om hur mitt fordon reagerar vid olika ljusförhållanden eller vädertyper. Så man då vrider ifrån automatiken och trycker på ljuset, alltså tvingar igång det. För att både synas, för ytterst det är ju en trafiksäkerhetsfråga. Det handlar ju inte om att göra oss till lags, utan det är för att synas. Det är, man syns betydligt bättre med tända bakljus än avstängda när det är dåligt väder, eller mörker. Ja, du kan ju få någon som kör på dig bakifrån i full kareta. Precis, och nu har du ju visserligen inga reflexer, de ska ju fungera bak till, men det är ju så. Syftet är ju att du ska synas i, i mörker med lamporna. Och 1200 är att ha böter om det är dåligt väder, mörker, gryning, skymning och har man inte rätt belysning tänd under goda förhållanden så är det 500 kronor. Låt säga att du kommer även släckt fram till dagsljus, så är det 500. Och 1200 är övligt, övrigt. Sen kommer en fråga som vi haft med också i tidigare videos som vi redan har svarat på men vi tar med den ändå. De här svarta S-märkena som säljs, eller egentligen vilka märken som helst som man kan sätta på en reggskylt även om den är personlig. Får man ha det och får man även köra med en registreringsskylt i framrutan? Ja, det träffar vi på ganska ofta. Där är det jättetydligt också. Du får ju inte på något sätt klistra dit en endast liten lapp på en reg-skylt oavsett om den är personlig eller en ordinarie skylt. Däremot så får klistermärken som har satts dit tidigare enligt lag vara kvar, låt säga de här kontrollmärkena vi hade som togs bort 2009 om jag minns rätt. Alltså de här gamla skattemärkena? Ja precis och de heter kontrollmärken. De får sitta kvar, de behöver du inte skrapa bort. Men inget s-märke, eh, ingen länsbokstav eh, eller på något sätt får sitta på en regelskylt. Inte ens ett hockeylag? Nej. Man kan tycka det är tråkigt men någonstans är ju alla de här reglerna. Belysning, varför får jag inte ha lila ljus? Ja men det finns regler för att eh, vi kan inte ha det hur som helst i, i samhället. och Då har man bestämt att eh, ingenting ska klistras på en reggskylt annat än det som sattes dit tidigare. Det var de här skattemärkena, som vi säger, kontrollmärkena. Mm. När det gäller skyltar också reggskyltar som man kör runt i framrutan... Eh, det är ofta vi träffar på det. och Reglerna på en bil det är så att reggskylten ska sitta fram till och bak till till är inte en ruta, det är inte uppe på ett tak, på ett, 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 ett takräck eller så vidare som vi också har eh, träffat på. Räggskylten ska sitta fram till i fronten väl synlig, eh, ska hållas ren, hel, annars får man beställa ny. Och du får heller inte beställa typ klistermärks eh, alltså efterapade reggskyltar. Nej. Utan registreringsskylten är den som är tillhandahållen av Transportstyrelsen i den storlek och med den text och som, som den är registrerad med och det kan vi ju se i tekniska data om man har liten eller stor skylt. Vi har ju skotrar, snöskotrar och fyrhjulingar och det, de kan ju få de här klisterlapparna och det är ju helt enligt reglerna. Men det är ju Transportstyrelsens kristallapp som är utskickad då. Eh. Tappar man en skylt, den enda godkända färd är till närmsta polisstation för att hämta ut en provisorisk, en sån här gul som vi utfärdar. Ingenting att man kör två, tre veckor eller några dagar utan reggskylt för att man har beställt den. Den enda godkända färd utan reggskylt är till en polisstation för att få en skylt. Och det är framrutan, det är böter. Jag förstår ju om det har hänt precis minuterna innan att du på något sätt måste ju ta det till en säker plats eller till någon eller till hem till dig själv för att montera den igen. Men du kan inte köra runt och ha den i framrutan och tycka att ja det är okej, okay, jag har den där framme. Det är inte okej. Okay. Och Det är böter på 1500 eller 2000 Man har höjt böterna beroende på vad det är för typ av brott. Saknar man helt är det 2500 Är Är en smutsig eller så, så är det 1500 500. Gillar du att tvätta bilen också? Ja, är det kraftig nederbörd för stunden, att det är snö då på det men inte om det är klart väder, då ska du stanna vid någon bensinmacka och hacka loss snön eller isen framför dem. Det handlar om att vi ska kunna se och slå på det. Det kan vara alltifrån stulna bilar. Jag är en, en biltjuv och sätter och kastar massa snö på ruv, eh, skylten och kör runt i veckor med en stulen bil. Och så vidare. Det finns en massa anledningar till varför man ska ha synliga regskyltar. Mm, fartkamera? Ja. Nästa fråga då, om polisen bestämmer sig för att stå vid vägen och kontrollera hastigheten eh, måste ni då ha kalibrerad laser dagen innan eller görs kalibreringen en gång om året? När jag tänker på att lasern kan tappa precision om den blir skakad, tappad eller om man kör fort på till exempel ojämn väg eller dålig väg och det blir ganska stora vibrationer i bilen. Det där är en bra fråga. Eh, där har vi samma FAP som jag pratade om tidigare, 331-2. Eh, man kan söka det, det står i vilka kontroller. När vi tar lasern på morgonen så då är det så att man kontrollerar, det finns nämligen en, en klisterlapp som ett svedak klistermärke där det står när den senast verifieras. En gång per år måste nämligen lasern skickas in till då en ackrediterad verkstad som gör olika simulationer i den och kontrollerar att den fungerar som den ska. Det säger klisterlappet med datum och det måste göras en gång per år. Varje dag när vi tar fram den så gör vi även en mätning mot en vägg eller liknande i poli på polisstationen där vi har mätt upp med ett storm mot man av en viss typ där man med med visar om lasern på något sätt gör någon felmätning eller avståndsmätning för det bygger på att den skickar ut ett antal pulser och mäter hur lång tid det tar för laserstrålen att studsa tillbaka så då kan man antingen beräkna avstånd eller hastighet. Eh, lasern Gör man den kontrollen av klisterlappen på morgonen, man gör även kontrollen av avståndsmätningen. När vi kommer ut på mätplatsen så gör vi en kontroll av siktet, en head-up display, vi har som en laserpunkt i, i siktet där vi då mäter på fronten på fordonet. Vi gör svepande rörelser framför ett smalt föremål, låt säga en lyktstolpe som är minst 20 meter bort som man både gör sidledes och vertikalt för att se att Signalen vi får stämmer med siktet som gör att då har vi förvissat oss om att siktet är rätt, vi mäter på rätt bil. Sen finns det en testknapp på lasern som vi trycker in innan vi mäter och även när vi avslutar som gör en intern self-test, alltså en intern kontroll av sitt programvara tidtagning och så vidare och visar inte den något fel så skriver vi allt där. och vid varje mätplats så för vi ett protokoll löpande på det här. Så vi gör en massa kontroller för att förvissa oss om att instrumentet fungerar som det ska och det görs och det lär man sig under den här långa utbildningen på två dagar som man har när man lär sig använda laserinstrumentet. Det verkar vara noga kalibrerat alltså? Ja, och det är ju jätteviktigt att vara trovärdig när vi då ska mäta och rapportera folk att sakerna fungerar som de ska och att man har rätt utbildning. Nästa fråga är det någon som undrar vart man ringer om man vill till exempel ha frågor om, och veta om ens elcykel är laglig? Jag skulle var och en göra det så blir det lite svårt. Det finns mycket att läsa på nätet. Eh, annars är det ju den lokala polisen, eh, myndigheten där man bor. Nu har vi en myndighet, men alltså eh, där polisen närmst finns. Man, det bästa är nog mejla, tror jag. Då kommer det rätt förr eller senare. Så slipper man sitta i en lång kö. Om man ringer 114 14 det är inte säkert att man blir kopplad till rätt polis som vet det här. Men det finns mycket att läsa om det på nätet redan nu. Eh, för Vi kan inte svara på alla samtal, då skulle det bli alltså orimligt. Om man vill fråga om man köra den här elik-saken och så vidare. Utan Man kan läsa ganska mycket på Transportstyrelsens hemsida också om reglerna. Men ligger det något ansvar hos säljaren också, tänker jag, som borde ha koll på det här? Ja, vi har ju mycket elkick som vi har pratat om och någon typ av fatbikes. Och det skiljer företagen åt hur de duktiga de är där. Många har blivit bättre genom åren nu att skriva “OBS får det användas på allmän väg” och så vidare. Det har jag sett och det är jag glad över. De vill å ena sidan tjäna pengar men det dåliga samvetet om att då köpa en olaglig sak gör att de skriver där i liten text längst ner och det är ju alltid någonting. De har ju möjlighet så det gäller att läsa in sig innan man beställer den här saken. Sen är det någon som undrar här vad man ska göra om, om man ser någonting händer i trafiken som man vill rapportera. Till exempel om någon kör rattfull. 112 är ju ingen idé påstår han och 11414 är ju typ två timmars kö Är det pågående brott så säger man alltid att man ska ringa 112 och jag förstår inte vad den menar att det inte är någon idé. Inte jag heller. Nej, jag vet att det har varit något fel på 112 ibland att det varit längre svarstider. Men är det till exempel en rattfyllerist eller man misstänker att någon kör full då ringer man 112. Annars är det ju över innan vi får veta att det sker. Utan då skickar vår kommunikationscentral ut oss om det finns någon patrull tillgänglig för att kontrollera det där omedelbart. Ja, 114 14 är långt det, det vet man ju. Ja det är det och jag vet inte hur långt den är nu men vi har ju fått kritik för det och jag tror man anställer dem jobba jobbar hjärnet för att minska de där köerna och Det bästa är om det inte är akut också, det är att dra iväg ett mail Sök åt det på polisen.se och maila respektive ort där man bor så får man svar vid ett senare tillfälle Det är kanske är elcykelfrågor? Ja Sen har vi en fråga om polisen får köra över gällande hastighetsgränser när det inte är skarpt läge? Det är någon som bor själv på landet hade det är 70 som och har vid flera tillfällen kommit bakom en polis på 70 och har hängt med upp till 100 sen försvinner polisbilen och trodde att de om någon skulle föregå med gott exempel. Ja där är det ju många frågor. Vi har polisen, nu finns det andra blåljusmyndigheter och barnmorskor och läkare i vissa fall som har undantag i trafikförordningen. Nu pratar jag för polisen, vi kan man säga har tre angelägenhetsgrader. Vi pratar om yrkesutövning när vi jobbar allmänt för att kontrollera att det är lugnt i en park eller så. Så har vi rätt att köra på gång och cykelbana, köra mot enkelriktat, parkera där det är normalt sett är förbud. Det är den lägsta, sen kan man säga att man har olika rang på det. Nästa är då brådskande yrkesutövning. Det innebär att vi på något sätt måste bryta hastighetsbegränsningen för att kunna fullgöra en arbetsuppgift. Det handlar om att åka fast någon som vi tror är utan bälte, någon som har kört för fort som vi har gjort en mätning på. Det kan vara andra saker som gör det. Det är ju polispatrullen i sig som gör den bedömningen om det krävs att bryta mot hastigheten. Och där behöver vi inte alls använda blåljus för det är en missförstånd att vi skulle, måste använda blåljus för att köra för fort. Sen har man den högsta kan man säga, angelägenhetsgraden och det är trängande fall. Det innebär att det är fara för liv och hälsa eller omfattande egendom. Då kan vi välja att till exempel köra mot rött, eh, köra över spärrlinjer, köra mot stopplikt och så vidare. Men då ska det vara dignitet på jobbet. Eh, där kan vi välja att kräva fri väg genom att köra med ljus. Låt säga en helt öde väg eh, mitt i natten så behöver, kan vi komma och köra trängande, vi är på väg på pågående misshandel och komma och köra mot stopplikt utan att använda blåljus. Sen tycker jag att det är lämpligt att använda blåljus. Vi syns och hörs och så vidare. Men det, det är en myt om att det måste vara blåljus om vi ska köra för fort. Så återigen, tre angelägenhetsgrader. Yrkesutövning, bråskande och trängande fall. Och bråskande så kan vi komma och köra i 100 på 70 utan blåljus för att vi behöver det för att komma fram snabbare. Sen har vi en som undrar, imponerar att vi kör på 90-väg. Jag håller 90 och hinner kappa en bil som kör 85, låt säga att det är en polisbil. Frågan, får jag göra en snabb och säker omkörning, öka hastigheten till låt säga 95 till 100 km i timmen tillfället tills jag passerat polisbilen? Jag övergår naturligtvis genast till 90 efter avslutad omkörning. Man får aldrig köra för fort även under en omkörning. Det är ganska ofta vi, senast nu här i sommar så då mätte jag en, en bil som körde om fem, sex bilar som körde aningen saktare. Nu blev det så pass mycket högre för jag använde den här genomsnittshastighetsmätaren i våran polisbil så det blev 125 tror jag, på 90 som innebar att han förlorade körkortet. Och han förnekade och det togs till domstol och eh, blev dömd där. Och anledningen tyckte han det var ju att han ville göra en säker omkörning och då hade dragit på därför att det fanns inte mellanrum mellan bilarna som han körde om. Eh, så nej, det finns inte den möjligheten att köra för fort kortare slag för eh, det är ju lika farligt att komma under en omkörning och köra 20 för fort som att köra 20 för fort när du ligger i din egen fil. Så att det, inga sådana undantag finns. Avslutningsvis här då, regler gällande lantbruksmaskiner. Är det lagligt att köra från gården till åkrarna om man inte har AM-körkort? Gäller då lantbruksmaskiner som högsta hastighet är 40 km i Ja, i körkortslagen finns det ett undantag att köra de här eh, som eh, frågeställaren ställer. Eh, men det är ganska restriktivt där också. Tanken var nog att kunna köra då en traktor, en grusväg, lite till en gårds äga längre bort eller så för att plöja eller så. Så vi har, vi har den möjligheten att köra en traktor utan AM-kort eller traktorkort. Men jag kan läsa till här hur det står. Traktor A med gummihjul och motorredskap klass 2 får köras på väg endast av den som har ett gällande körkort eller traktorkort om inte körningen på väg avser kortare sträcka för färd till eller från en arbetsplats eller mellan en gårds ägor eller för liknande ändamål. Och där har vi ju ett antal domar där någon då som oftast har man åkt fast för att rattfylleri eller någonting som man har saknar körkort och då kört för att åka och handla eller nå med en, med en jordbrukstraktor och då påstått att man kör på det här undantaget. Jag har även varit med i med om där vi hade en som hade åkt fast för att rattfylleri som körde en grävmaskin med gummihjul och det var en motorredskap klass 2. Och han påstod att han körde mellan då arbetsplatser för att gräva och använde då grävmaskinen som fortskaffningsmedel. Och där blev han dömd, det var för långa sträckor och här i hovrätterna som jag sa, det blir ju prejudikat, alltså vägledande för undre instanser, då pratar vi tingsrätter. Där har man sagt att kravet på körkort anses vara högre om du ska köra genom ett tätbebyggt område eller på en väg där vi har mycket trafik. Då kan man inte, det är inte tanken med det här undantaget, att då köra. Men återigen, mindre vägar med lite trafik och kortare sträckor, då kan man köra till en låt säga, arbetsplats eller en, en åker för att plöja. Det är okej, okay, men inte längre. Och lite ingår det här, jag vet att vi har fått en annan fråga här, det här med att eh, om man har ett återkallat körkort, kan man då få köra om man är mekaniker låt säga och jobba på en verkstad, får man hämta in en bil från parkeringen och köra in den i verkstaden för att serva den och köra ut den igen? Och det har man också den möjligheten men man måste söka dispens eh, hos eh, Transportstyrelsen. Låt säga att du har kört av det körkortet och ska vara utan det i 3-4 månader så kan du då fortsätta som mekaniker att åka in och hämta bilarna som finns i din omedelbara närhet på parkeringen eller bensinstationsområdet, liknande parkeringsplatser. Då kan du köra bilen om du har ett medgivande för att köra in. Eh, men det är inget som du bara kan generellt utnyttja, utan du måste söka dispens för det. Sen finns det även ett undantag att de som har B-körkort får även köra buss och lastbil på liknande område utan passagerare. Låt säga att du är mekaniker och servar lastbilar så kan du åka och hämta en eller gå och hämta en på parkeringen och köra in i garaget. Så det behöver inte vara inhägnat där, men det får inte vara på något sätt ute på vägen. Men på en parkeringsplats eller liknande verkstadsområde, då får du åka in och hämta. Så det var både återkallat, om du har det får du med skriftligt medgivande köra på ett liknande område. Och om du hade B-körkort så kan du köra större fordon in i verkstaden, låt säga, och ut ur verkstaden. Och det är lagligt. Och vill du se mer videos med polisen så har vi en hel spellista som heter just videos med polisen på Youtube-kanalen.